Jävlar vad snygg du är, Hampe. Fyll upp kepsen. Oj. Strömmord. Gej. Fan vad den klockar den här. Jo. Fan är det här oljefuggen. Kom igen. Det är lång resa vi har framför oss nu. Det kanske blir vandring halva väg. Ja, jävla kul. Cool. Alla tänker ingen på klamma händerna nu och gör precis som det är ingen annan. Jag känner sig så glad och fri, alla ropar med. Vi var uppgram och får det fram med nya stick. Här är ju kul med Hampus. Ja, vad ska lägga det? Det är Hampus buttplug. Tjena! Tjena! Ja? Du, om vi ska till Grimsholmen, är det där du är då? Grimsholmen, ska ni till Smörkull? Ja, det är det. Ja, vi ska till... Det lackar rakt fram. Ja, det är rakt fram där. Du, Bokarkudde, det är Grimsholmen. Alltså, om du kommer på den vägen så kommer du runt, alltså hela skiten typ. Det gör man? Ja. Ja, då kommer du. Yes. Är du förresten, vill du rejsa? Då får du en halvtimme för. Ja. Här då! Han vågar inte rejsa, fan vad fan dör ju! Jävla slö Porsche jävel! I'll be sitting in the evening comes, watching the ships roll in, then I'll watch them roll away again. I'm just sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. I'm sitting on the dock of the bay, wasting time. Vlogg här. Ja, du hittar kameran. Ja, hittar den. Nycklarna satt i. Fan vad du vloggar. Jag måste ställa in. Vloggar du? Blir någon vlogg? Ja, fan. Här har vi då Hampus reggskylt. Yes. Tack. Ja, jag vill nog ska göra det. Alex, flytta din moppe. Om du vill att den ska vara hel. Hallå, du filmar. Oj.
gang som man bara, ey. Rappet har sand, bara för den här gången som sväller från en alldeles. Håll mig under byggen, bryr mig om sig och min zombie show. Try so hard, my girl just drop out, you just giving no hugs. Easy AK with a brand new wrist, talk down that baby if they want, ey. Brand new whip with a brand new fit and a brand new clip, my sick, yeah. Wrist be a kilo, got in a dialogue, fuck you up, easy as a free throw, yeah. Monogram butt, yeah, cause I got a son, yeah, over here flexing with your mom, woo. Baby, slow down now, boy, you stun, nigga, clown, yeah. Skirting all round, cause I got a quarter pound, yeah. Free shit from my whole town, yeah. 40 on my set with a big name, met love, fuck that, sipping on tech, yeah. Turn test up, white, broke my back, yeah. Gotta say hard on track, yeah. Proper tic tac, yeah, fuck your crack, yeah. Caught some puffin' on green, yeah. Ain't that mean, got a brand new team, and I beat up to my dreams, yeah. 5 times in this 10 times, I turn, I'm good at man. Candy bobbles, candy bar, low, I spit the truth, beats. Whoops, I made a boom, bitch. Grind till the dawn, yeah, I'm really so fly. I'm out here looking like a plant, yeah. Swap for the ice, I'm blind like mice, yeah. Cause she's thinking I'm hot, yeah. Scrap in the pot, whip in the bread. Mama told me not to go hit a lip. Grind every day, come here, roll it. So soon you look a mouth with a tenant. Man, it's so lit, drunk on the beat. Soon as the book ends, I go like a bitch. Rush on my wrist, sick on the time. Don't know if I got the time for the dime, yeah. Skirt is so fast, drink on my cash. Fuck up the goal, yeah, I'm into the brass. Fuck up the cash, go through a blast. Goes on my bed, she's showing the ass. Blowing the gas, passing the gas. Newton said that I ain't more than a mask. Skipping the class, chasing the grass. Let me get my paper, need to relax. Popping the dawns, rocking the tons. Course so high, just hit at the bunk. Wanting to tons, rising the drums. Fun at the game like it's winning for Trump. Feet of the con, jury the bomb. My dick is inside as a BBC gun. Calling my mom, we lean on my strong. Had to tell her that I'm trapped as a strong. Grojsa till att vänta! Ingen skruva heller. Nej. Det är slangen som gick. Slangen? Ja. Det blir vandring till Årsta. Eller hem. Det är lång resa vi har framför oss nu. Det kanske blir vandring halva vägen. Ja, jävla kul. Nej, det är... Alltså vi är halvvägs Årsta. Jävla fitta, jag trodde först det var något annat. Alltså jag trodde det var baktändning eller något. Alltså att rör framåt. Skräck lite. Slangen skulle gå. Precis när jag bytte batteri. Jävla fitta. Ja, filmar du? Ja. Ja. Däcket sprängdes. Halvvägs till Årsta. Det är en bilfart typ, så det är bara att vandra. Ja, ni får vandra. Jag sitter här. Jag vill sitta här. Stannar vi nätter och köper kola. Ja, bil bakom. Vad fan ska du göra? Vi får åka. Ja, men du bara står ju där. Jag är fan fruktad. Nej. Nej, för helvete. Åh! Ja, tre hjul igen då. Tre hjul och så får alla sitta på eller en sida och luta sig bakåt.
Jag vill dö, vill jag tillägga. Kul om domar sprängs här under oss, stor jävla. Luta dig bakåt då, Alex! Yo, we came to rock the venue. Then to swallow several shots of Jaeger, followed by 20 vodka Red Bulls. My liver's probably yellow. Watch my body tremble like a pot of jello. We party hard cause we don't wanna settle. Holla dog if you got pot to pedal. All the skets know that my squad's got the arrow. All the shorties call me Bello. Y'all steaming like a warming kettle. You're naughty, hot and horny, you're the devil. Your bitch grabs my bone, I'm like hottie hello. She tracks me back to a doggy kennel. They call me Donatello. Underground, you got the memo. I'm always below zero, you can't get on my level. I'm what you call a rebel. Do not resemble all you little twats popping metal. What the hell, your problem, mo? You ain't hard to get no hell no, hardy fellow. Your heart is frail, yo, and softer than marshmallow. Don't diss me, perform a show, record a demo. Don't bite me, I'll chop your head before you let go. Wake the fuck up, kid. Sip a strong ristretto, cause I'm building a future while you're tripping off your leg. Han vågar inte rejsa, fan vad fan hög. Jävla slö Porsche.